Altså, jeg er tilfreds. Ja, det er også. Jeg vil tage den anden... Ja, så siger tak til den der, og så tager vi opad. Søvnhedsfilmen om 4 gånger i fyrje og John Trush. Og det handler om en sjukrasister som skal passe på en heimasjukrasister skal passe på en kvinne under utdodge. Så hon får ut till sig och passe på sig kvinna och i nyheten husen och så börjar hon att söka en småtrånk. Så är mycket att säga mer. Det som vi skulle ha fram här det där hon vill ut i rum i alla nätterna så hon ordentligt trött. Som rönja Jonas under myskondra en och för några Jonas under mascara ska hon knutcha en sen så att det ser ut som hon har haft det sträva. Man bor öliganek. Det är också hvis man kunde hålla energin upp i alla samtidigt. Det kan vara en avbjörning. Hej, man kunde kanske en... Vi har 20 minuter efter tid. Ja, kunde... Du tror länge det är, 22 timmar det är, kvar du ska sitta och ofta vet att jag har ofta tonlägg att sitta och läsa hur man ska öppna eller hålla mig igång ångsvägna. Men det är något man vänds vid, man bor ju redan. Sådana, det ser ordentligt gott. Ordentligt gott. Nu är det här en horrorfilm. Är det något särskilt avbjörning ut? Ångat att prata för det här, jag ska göra. Ja, till alla ekvisliga känslor och på eller stort att men vi där största scener. Det är öliga spänt och vad kostar det. Ja, super. Allt ordentligt fram. Ja, sådan. Alltså jag har alltid en rävfilm tog att jag har alltid just upp till nu har vi kanske haft en myskantona och där vi skola vill gärna utfordra sig själva. Men här snär är en rävfilm som en dam som rör att nå undan en en kniv eller något så. Det är en psykologisk thriller och man på tammat vi rör en fast med Hitchcock. Hvordan er det at lave film på Færøerne? Altså, indtil har det været en dejlig oplevelse. Det er jo sindssygt smukke omgivelser og flot natur, vi har været ude af. Dejligt lys. Søde folk, så det var rigtig godt. Og her agtigt jeg bare kamera, altså hvis du kan det selvfølgelig. Det är inte att snuta en linse. Alltså man har alla tankarna och så man har halt i öllförn. Det är så som chans så typ beina vävis inte har helt 100% vi på det. Jag var den är fed. Men altså spørgsmålet er, hvad det er, vi vælger. Og en tujande pastor er en av films framløslo, Fyrrøygan og Samskipan. Så alltså helt du ska jacka eller ska man bara renna om man bara något så. Så det är inte en mycket maraton gäng byggna. Vi får klara mål. Ja. Men alltså det är ena som vi skulle bruka det är nattkölen. Det är nattkölen ja. Skjuta och den svart. Men hvor er det områdende at nødje rævefilmeren til Heiri til Heijon ganger 4 60 år nå? Vi hadde ikke noe samband med utheimen, og det er kanskje det som er det spennende, at du var sånn utdødt i førjon, altså om vekkere var ikke godt, så kunne du være her flere viker, og sambandet for telefonene, og Josef for, altså det var øyelig en isolasjon, altså det kunne, og det her kanskje, det her kører sin mer på den her suspensen, at være fengt.